Industri börjar alltid med hantverk och hårt arbete. När många kommer samman och gör samma sak, när man bygger maskiner till sin hjälp, då blir det industri. I Sverige för länge sedan började man med våra naturtillgångar, skogen, vattnet, malmen. Träden i skogen blev till bräder, virke för husbygge, möbler, båtar, men också till papper, som vi sålde till andra länder för att få pengar. Här ska stockarna ligga till våren då smältvattnet fyller älven så att virket kan flottas till sågen. På vattnet transporterar man fortfarande bäst och säkrast. Vi ska följa stockarnas väg till sågen med hjulångare. Väl framme vid sågen tar vana flottare vid och leder stockarna rätt. Här sågas virket upp till brädor. Men på andra håll malde man sönder träet och kokade pappersmassa som sen blev till papper. En annan tidig industri var textilindustrin. I stora fabriker som den här i Mölndal tillverkade man tråd, garn och tyg till kläder, gardiner och dukar. Maskinerna slamrade och förde ett förfärligt oväsen. När arbetsdagen var slut sprang man nästan ut från fabriken, för det var långa arbetsdagar, 10-12 timmar. Många barn arbetade i såna här fabriker. Man gick till och från arbetet, men i Kiruna kunde arbetarna ta spårvagn till jobbet. Det var modernt.
Vi ska besöka gruvan i Kiruna där järnmalm sprängs ur berget med dynamit. Den röda flaggan som varnar för sprängning hissas och varningstriangeln ljuder. Nu går sprängskotten. Sen tar arbetarna över. Det är hårt och tungt. Spetten bryter loss den sprängda stenen. Malmen ska samlas i vagnar. För länge sedan gjorde man det för hand. I gruvgångarna fick små hästar dra de tunga lassen. Efterhand kom moderna maskiner till gruvorna. Jättelika ånggrävskopor hjälpte till med arbetet. Med tåget forslas malmen till hamnarna för omlastning till malmlastfartyg. Här lastas malmen på fartyg som går till andra länder, där den byts mot annat eller säljs för pengar. Export. Men all malm exporteras inte. Mycket stannar kvar i Sverige där masugnarna smälter ner det till järn som smids till olika saker. Det är mycket som görs av järn. Att arbeta på fabrik är hårt, tungt och smutsigt. För länge sedan drevs industrin mest av muskelkraft. Man bar och lyfte, bred och lyfte, drog tungt och lyfte tungt. Ofta var det farligt att stå i röken och gaserna, i smutsen och dammet. Många blev sjuka, många barn och unga. För att få jobb och tjäna pengar flyttade många till städerna, till kalla hus med små lägenheter, till ruckel och skjul, dragiga och fulla med löss och småkryp. Industrin åt människor. De kom in friska och gick ut sjuka, med brutna ryggar. De flesta levde i nöd och fattigdom. Man skyllde på de rika, de som ägde fabrikerna. De rika kallade de som ställde krav för upprorsmakare, revolutionärer och terrorister. Så här visade de rika hur upprorsmakarna såg ut. Vår vän upprorsmakaren har bestämt sig för att göra slut på orättvisorna med sin hemgjorda bomb. Men sånt här hände i andra länder. Bara en gång i Sverige.
Här blev det ingen revolution, även om den var nära, men det blev storstrejk. Då slutade alla att arbeta för att tvinga de som ägde fabrikerna att göra livet bättre för alla arbetare. Strejken var mycket lugn. När man började arbeta igen fick inte alla komma tillbaka till sina jobb. Upprorsmakare skrevs upp på svarta listor. De fick inget jobb i Sverige. Många fick lov att lämna landet och åka till Amerika. Lämnade allt bakom sig, vänner, familj och släkt. Framför sig hade de ett nytt land, ett nytt språk och många svårigheter. Men också hoppet om ett nytt och bättre liv. Och de hade ingenting att förlora. Vattnet bar dem över till Amerika. En väldig naturkraft som gjorde överresan till ett gungande äventyr. Vattnets kraft i de svenska älvarna började man att använda tidigt. I Porjus i norra Sverige växte ett stort vattenkraftverk fram. Därifrån fick man elektricitet ur vattnets kraft. Och en hel by byggdes mitt i ödemarken. De maskiner som behövdes till kraftverken, turbiner och annat, kom från ASEAs fabrik i Västerås. Här tillverkades också elektriska motorer. Och elektriska spårvagnar som blev ett både billigt och bekvämt sätt att färdas i de snabbt växande städerna. För några ören kunde man nu åka snabbt från den ena sidan av stan till den andra med elektricitetens hjälp. I städerna drogs många elektriska trådar genom luften. Det här är telefontrådar. De gick mellan husen i städerna för länge sedan. Överallt hängde de och strålade samman vid den stora telefonväxeln. Som här vid Brunkebergs torgs telefontorn i Stockholm. Men också på landet blev telefontrådar en vanlig syn. Det hela började med en enkel apparat där man ringde upp genom att blåsa i en visselpipa. Man både talade och lyssnade i samma apparat. Sen blev telefonerna allt mer invecklade. En del hängdes upp på väggen. Andra stod på bord. Vevade man så svarade en flicka i växeln. En del telefoner var riktiga konstverk. Den svensk som utvecklade telefonen mest hette LM Ericsson. Hans största succé såg ut så här. Nu blev telefonen en industri. En som hade stor nytta av telefonen var Gustav Dahlén.
En annan uppfinnare som hade blivit blind efter ett experiment. Han hade bland annat hittat på en maskin som kunde hjälpa till att mjölka kor. Nu var det slut med den långsamma och jobbiga handmjölkningen. En god hjälp för alla sjöfarare blev Dahlénfyren, som varnar för grund och klippor på alla världens hav. Den blev också en hel industri, AGA. Och om den råkar slockna så tänder den sig själv igen, helt automatiskt. Men det mesta som gjordes i industrin skulle ändå stanna i Sverige. Det som görs här var något som fanns i alla svenska hem för länge sedan. Kan ni se vad det ska bli? Just det, en kaffepanna av koppar. Och här är locket. Förr gjordes sånt här i de små byarnas smedjor, en i taget. Med industrin kom masstillverkning. Många saker gjordes på en gång, likadana, men billigare. Och för att kunna köpa dem måste man tjäna pengar, kanske genom att jobba i en fabrik. Med industrin kom en ny tid. Mm.